Ny låt med Smith & Tell, ny musik Radioactive Rain, och vi ska över till reporter Anton Berglund. Ja, på marken så blinkade, det är propeller, det är, jag vet inte, Christian Dahlqvist, du som är förare till den här drönaren. För det första, får man köra när vädret är så här? Ja, det är väl olämpligt att köra när det är sånt här väder, eftersom det är väldigt sällan som en drönare är IP-klassad. Och här inne i det innersta av hallen nu, så vi har ju snöoväder, ja, kan man ju nästan säga. Och det är ju så att från början så var det ju från 1 januari så var man tvungen då att ta ett drönarkörkort. Nu är det framskjutet en månad här, men du har tagit ett drönarkörkort. Hur var det? Det är inte alls svårt. Man går in på Transportstyrelsens sida och de har en drönarguide där som man kan fylla i vad du har för drönare och sådant. Och så får du reda på vilka körkort eller vilka drönarkort du ska ta egentligen. Det finns två olika drönarkort att ta. Så då gjorde jag det, och det enklaste som de flesta klarar sig med, det tar en timme att göra, och du gör det helt och hållet på distans vid din dator. Vad är det man lär sig då? Det är ju inte så stor skillnad mot att köra drönare sedan tidigare. Det man får lära sig, det är sedan 1 juli förra året så har varje drönare en C-klass som talar om vilken teknisk specifikation den har. Så har du en drönare som väger under 250 gram, då behöver du inget drönarkort. Över där så behöver du ett drönarkort, och så får man lära sig lite då om hur drönaren fungerar. Men det är ingen skillnad mot tidigare. Du, är det svårt? Kan vi starta drönaren nu? Nu ska vi se. Jag lägger den. Se. Ja, vi ska se. Ja, den står på laddgolvet här, och så ser vi vad som händer. Du har en sån, du har kopplat mobilen till. Ja, precis. Så då, du styr den via mobilen eller styr den via fjärrkontrollen? Ja, man har mobilen här också som hjälper till för att hålla kontroll. Det är en sån first person view. Så du ser i mobilen? Ja, hur det ser ut och så när man kör där. Nu vill den inte starta, för nu vill den kalibrera sig först med kompasser och så. När vi är här inomhus och det är lite skydd från GPS-satelliter, då säger den att nu vill den inte flyga. För det är ju sådana restriktioner att du inte får flyga in över restriktionsområdet, typ flygplatser och så. Så då, och nu har den inte koll på det, och då vill den inte alls flyga, för då kan den vara i ett sådant område. Kort bara, hur är det svårt att undvika att den ska krascha och sådär? Jag har provat att krascha också. Mm. Men de flesta har ju sensorer som känner av det. Och likadant då att den känner av att den inte ska flyga in i ett sådant område. Christian Dahlqvist, drönarpilot. Vi ska prata mer om en liten stund. Mm. Vi ska tillbaka till Anton Berglund där om ett litet slag. Du, är det snökaos verkligen, Anton? Ja, det är det. Det är det, ja. I Ätran är det snökaos. Och vi har hört, jag säger kaos. Ja, och det är bra. Jag har hört på trafiken också att det är marigt just ute i trafiken i inlandet, även ut med kusterna där våta vägbanor fryser till. Så är det med den här saken. Nu ska vi få en uppdatering från Sverige och världen när det gäller annat. Hej, Anton Berglund är i Ätran, Falkenbergs inland, och snackar om drönare och körkort. Starta! Nu ska vi... Nu... Oj, oj. Christian Dahlqvist, du har tagit drönarkörkort, och jag undrar, den stiger här i ladan, vi är ju inte utomhus på grund av vädret. Hur är det, kan den krocka, eller finns det något som gör att den undviker, till exempel bjälken där borta? Ja, det finns ju sensorer som känner av det, men jag är rätt duktig på att krocka ändå, så jag har fått reparera det någon gång, det har jag gjort. Men är det du som ändå har kört den, är det svårt att undvika att krocka? Måste man öva mycket för att inte hamna i den situationen? I luftrummet så är det ju ofta inte jättemycket om du flyger över träden och så. Jag har flygit in i ett träd någon gång. Men den har sensorer så den känner av att nu börjar det närma sig, så då kan den stanna om man har det inställt. Så jag tänker vi skulle testa en sak då. Kan du, jag ställer mig framför drönaren här. Kommer den att... Nu kör du den mot mig då. Och så ser vi här, den kommer mot mig. Där stannar den. Ja, precis. Den gör som den ska i detta fallet. Och det är väldigt praktiskt när man inte är någon jätteskicklig pilot. Så. Men det... Du sa ju det att det var rätt enkelt att ta drönarkörkort. Min fråga är, borde det vara så enkelt? Finns det risker med en sån här apparat? Visst finns det risker. Man får inte flyga in över folksamlingar till exempel. Man får inte flyga högre än 120 meter så att man blir en fara för andra
luftfarkoster, och dessutom så ska du flyga inom synhåll. Sedan så finns det ett körkort till. Vi pratar om A1, A3, A2. Då ska du göra ett prov, ett praktiskt självprov, och ha lite kunskap om meteorologi, så liksom med vindar och sådana saker som tillkommer då. Du har gjort det här provet. Vad är det man ska göra då? Kan du visa med drönaren? Ja, man ska flyga i ett litet rutmönster, liksom fram, åt sidan, och bakåt, åt andra sidan, och så rutmönster och lite slalombanor. Det känns som en utomjording det där nästan. Ja, det är, nästan så är det. Men det är väldigt roligt och väldigt praktiskt att köra. Man kan ju ta snygga bilder och så, och där man bor. Mm. Många använder ju drönare just till kanske bilder och filmer och sådär. Du däremot, om vi kan gå ut här lite, jag ser en... Är det ett hönsgård eller? Ja, det är vår mobila höns, en äggmobil, en husvagn för höns. Och på våren så gör vi så, eller jag gör så, att när hönsen går där ute och betar så tränar jag dem mot rovfågel. Så då flyger jag in drönaren över, så ser jag att de springer undan. Och de är grymt snabba, flera hundra meter ifrån så sticker de bara bort och aktar sig för rovfåglar. Vet du, är det vanligt att man använder drönare till den typen av saker? Det är ju inte så många som har höns i sådana här husvagnar. Så, men det, de som har det, så är det flera som gör på det sättet faktiskt. Och kommer du att utveckla det här användandet med din drönare, eller kommer det bara fortsätta vara lite av en hobby? Det är lite av en hobby. Jag odlar lite och säljer på rekoringar och sånt. Så jag försöker ta lite snygga bilder på våra djur och våra odlingar och så. Men det kan man ju också säga att bara för att du har drönarkort så får du inte ta bilder och sprida dem hur som helst på sociala medier, utan då måste du anmäla till Lantmäteriet för att få sprida bilderna. Men gratis, och det går ganska snabbt. Men ja. Christian Dahlqvist, jag ska se om jag får låna drönaren och köra lite här, Per. Och ja, jag går närmare den. Se om den undviker det, men nej. Per, du... Ja, jag slutar här. Anton Berglund på plats hos en modern bisvärm, kan man ju tro. Men det är faktiskt en drönare ni hör här i P4 Halland, Sveriges Radio. Jag kunde höra våra skratt när vi var gamla, röktes bliv på